Hej! Välkomna tillbaka till Fålöva Farmer. Sen sist vi sågs så har vi skött om vårt korn här. Det snackar vi mer om i filmen längre fram. Vi har även lite inslag från vårt vete. Och jag har jobbat rätt mycket med Brunnby lantbrukardagar som gick av stapeln för någon vecka sedan. Kom igen och häng med och se filmen. Välkomna! Ja, vad har hänt oss när vi träffades sist? Torkan givetvis har stressat åt jättemycket. April, maj, juni var väldigt nederbördsfattiga. Nu sista 10 dagarna har kommit regn, vilket gläder oss väldigt mycket. Men vallskörden har varit en jättestressfaktor för vår del. Plus att vi har haft väldigt dålig tillväxt på våra beten till alla våra djur. Det har varit en extrem stressfaktor. Maltkornet Makoffen har ramlat på enligt plan med gödslingar och sprutningar. Höstvetet har vi gjort det vi kan men ingen svampbehandling för det fanns inget behov och grödan var stressad. Så det har vi inte gjort någonting åt den överhuvudtaget. Ärtorna växer och nu hoppas vi innerligt på att vallen och betorna kommer att repa sig rejält efter det här typ 90 mm regn sedan sista juni. Vi har också jobbat rätt mycket och rätt hårt med Brunnby lantbrukardagar. Det har vi ett antal fina filmklipp ifrån så ni får se på det här inslaget. Kul att ni hänger med oss. Nu är vi i vårt makoffkorn. Den här våren och försommaren har tagit väldigt hårt på all gröda i vårt område. Vi har gjort nog allt vi kan för den här grödan. Vi har gödslat NPK-gödning i våras. Och vi har tillskottsgödsla med kväve, axan. Så vi har fått en totalgiva på ungefär 155 kilo kväve på kornet. Och det var då beräknat på det faktiskt fina beståndet vi hade när vi träffades sist. Vi har ju fått åt helvete för lite nederbörd här under hela försommaren. Från 1 april till sista juni fick vi ungefär 45 mm nederbörd. Och sen från sista juni fram till nu här snart och mitten på juli så det kommer nästan 90 mm och det är väldigt välkommet för hela naturen. Men kornet då han ju och alla andra grödor med han ju reducera skotten väldigt mycket och axanlagen vart ju också väldigt små. Tyvärr. På korn eller på alla andra grödor också så vi har korta ax, vi har få små ax, vi har kort halm och lite taffliga rötter. Men vi ser att vi har väldigt fin kväveupptagning nu sedan regnet har kommit. Vi har bekämpat kornet då med Priaxor. För att maltkornet vill jag ha väldigt friskt och fint. Det är en väldigt skillnad ekonomiskt för mig att få in det som maltkorn, fiskemalt eller som nedklassat foderkorn. Så att när vi odlar maltkorn så gör vi allt som står i vår makt. Med växtföljd, med NPK-gödning, med tilläggskväve, med svampbehandlingar och ja, det är helt enkelt det vi kan göra. Så att jag hoppas att varan kommer att gå in som malt givetvis, men vi kommer få en alldeles för låg skörd här. Nu är vi i norinvetet. Det är, vad ska jag gissa på någonstans, 4 veckor kvar till skörd. Vi har gjort det som allt enligt våran plan här med gödsling och ogräsbekämpning. Men vi körde ingen svampbehandling i det här. Det var varmt, det var torrt,
grödan var stressad och behovet var väldigt, väldigt litet. Så då var beslutet att nej, vi gör ingen svampbehandling, vi spar de pengarna. Vi har gjort det vi kan fram till nu med vetet och den sista behandlingen hoppade vi över. Vi ser också att vi har haft en skott- och sidoskottsreduktion på det här vetet under torkan så att skörden blir inte den vi hade hoppats på. Mitt mål är med Norinvete att skörda 6000 kilo torkad rensad vara varje år. Det kommer inte att komma upp i år, men jag har gjort det många år tidigare. Jag gillar Norinen. Vi får en tidig skörd och det är väldigt fin kvalitet. Vi får bort halmen, vilka som höstraps. Vi kommer att klara allting av det i år, men inte skördepotentialen. Ja, det var allt för idag. Häng med oss på YouTube, sociala medier. Skriv gärna någon fråga, någon kommentar. Det uppskattar vi jättemycket. När vi ses nästa gång då är nog skörden full gång och kanske även så höstrapsådden. På återseende, jättekul att du hänger med oss. Hej då!